Hejsan, nu ska jag göra back to school-taggen. Och tyvärr är sommarlovet snart slut och vi ska tillbaka till skolan med våra vardagliga rutiner. Men det bra med det är att alla back to school-videos kommer upp nu och jag tycker de är så roliga så yay för dem! Men det negativa är ju då att skolan börjar. Men nu ska jag börja med taggen så ja. Frågorna kommer ligga i beskrivningen också. Om ni vill göra den taggen så fall kommentera en länk till videon om ni har gjort den. Men i alla fall, nu börjar jag med frågorna. Vilken klass ska du börja i? Jag ska börja i sjuan. Vilken dag började du? Jag började skolan den 19 augusti. Hade du läxor över sommaren? Nope. Vad ska du ha på dig första dagen i skolan? Alltså, jag kan göra en separat video till det om ni vill det. Kommentera i så fall om ni vill det, för i så fall kan jag göra det. När vaknar du och lägger dig på skoldagar? Jag vaknar typ klockan 6 och jag typ går och lägger mig någonstans mellan 10 och kvart över 11. Helt beroende på hur trött jag varit den dagen, om jag har tränat och ja. Beroende helt på. Vad är stressigast på skolan? Alltså, jag har det stressigt i perioder för att i alla fall i sexan var det så att där kunde gå 2 veckor där vi knappt hade några läxor alls. Sen var det en vecka där vi hade 12 läxor typ. Alltså att alla lärare bara la på läxor liksom hur mycket som helst. Så jag har det stressigt i perioder och man kan kanske märka det för de veckorna när jag har det som stressigast kommer det kanske inte komma upp lika många videos som det kommer på de veckorna där jag inte har lika mycket läxor. Så ni kommer förmodligen märka när jag har mycket läxor och inte. Längtar du till skolan? Nej, verkligen inte. Det känns som detta lovet bara har flugit iväg. Jag liksom vet inte vad det har tagit vägen. Det är bara typ 10 dagar kvar på lovet nu och jag är deprimerad för att jag vill ha lov. Och jag räknar ut att det är 2 månader efter vi har börjat skolan till nästa lov, så ja, sommarlovet har bara flugit iväg. Vad längtar du mest efter? Jag längtar inte till skolan så, men i så fall skulle det vara liksom att träffa mina kompisar och det är ganska skönt att komma in i rutinerna liksom för att alltså, på något sätt så känns det som det är lättare att träffa massa folk när man går i skolan för att man träffar folk i skolan så bestämmer man att man ska liksom ut och göra något tillsammans efter skolan liksom. Så ja, kompisarna är typ det jag längtar efter. Vad är roligast att fixa med innan skolan? Och liksom typ så nu. Och jag älskar back to school videos, bara kolla på dem, göra dem. Liksom sånt. Sen så gillar jag att organisera massa blandade grejer, så till exempel min skolväska eller jag tycker om att ta fram outfits som jag ska ha. Jag brukar ta fram outfits 3 dagar i förväg, så på söndagskvällen tar jag fram till måndag, tisdag, onsdag och liksom så jag alltid har outfit liksom liggandes, så ja. Vilken klass började du med smink? Det här är ett svårt svar för att började med smink gjorde jag ju egentligen i 5:an. Då hade jag kanske en dag i veckan, men det var typ mascara och det såg inte, och jag var, alltså, det var så onödigt för att det var inte ens bra gjort. Alltså, jag hade lika bra kunnat skita i det för att man märkte knappt någon skillnad för att för det första jag hade ingen jättebra mascara och för det andra det var liksom jag tog inte hur lång tid på mig att göra det som helst liksom. Men sen i 6:an då blev det liksom mer seriöst att jag använde smink varje dag. Och jag hade kanske lite mer än bara mascara. Jag har typ concealer och mascara och någon läppprodukt. Upps, nu flög mitt papper iväg. Ja. Och sista frågan. Kommer du ha ryggsäck eller handväska? Vad räknar man det här som? Min skola har gett ut så här. Oj, här är en växt. Min skola har gett ut så här datorer till alla elever. Så då fick man en datorväska till och detta är en ganska stor datorväska. Så jag får plats med annat här i också. Så detta är liksom min skolväska, det är smidigast så. Och om ni vill ha en What's in my school bag, bara gilla denna videon. Men det var alla frågorna för denna taggen. Hoppas ni gillade videon och vi ses snart. Hejdå!